Yes, i dag får vi ta surfa. Vi får til Sandvikar og klokken nesten 20 i morgen. Så klarer vi. Så, nu er vi da vi til Sandvikar. Virkelig, det ser ikke godt ut da, men vi tror på alt når det gjør det. Nu er vi kommet til Sandvikar. Heia! Men gå under här sura vid våre i Sandvik och surfa i fyra och så har vi tagit ett paradise nu kväll. Så nu är det kajs. Och titta hotlåt så jag flera för er video här i vloggen du sänder och jag filmen kallade det just kring dagen. Så du är välkomna till att skriva ner i kommentaren här eller skriva till att locka direkt in i Instagram.